Öppna luckan som är på sidan av kameran. Sätt i sladden. Tryck på on. Kommer upp en ruta på datorn och trycker du på öppna enheten och visa filer. Sedan trycker man på den här rutan här uppe tills bilderna kommer fram. Rulla ner tills du hittar din bild och markera den. Tryck på den högra musknappen och kopiera. Sedan flyttar du pilen till bilder. Trycker på bilder. Sedan högra musknappen igen och klistra in. Sedan får du dra ner längst ner där din bild är. Markera den, högerklicka och så väljer du skriv ut. Kontrollera så att det står Laserjet Professional. Sedan rullar du ner tills det står plånbok och du får upp 9 bilder på en sida. Sedan väljer du bara skriv ut. Du kan även skriva ut flera bilder om du markerar många i den här rutan i början.